Det sitter en till person här, nämligen Håkan Hellström. Hej! Hallå där. Vi är så himla glada att du är här, Håkan. Du är nominerad i kategorin Guldmicken som ju går till årets bästa live. Vet du hur många fler priser vi delar ut här ikväll? Kan det vara 5 kanske? Du får gissa en gång till. 4. En gång till, lite fler. 3. Okej. Nej, Håkan, så här är det att som vanligt så delar vi ut priser i 9 kategorier ikväll. Och det är ju ni lyssnare som har bestämt vilka det är som vinner. Och i några kategorier...